Hej och välkomna till dagens video. Idag så ska jag äntligen visa er hur jag blev blond hemma. Jag har ju sagt jättelänge att jag skulle lägga ut den här videon, men det har tagit lite lång tid för mig och det har varit lite sul och ja. Men nu så ska ni äntligen få veta hur jag fick den här hårfärgen hemma. Och innan jag börjar berätta hela processen så vill jag bara säga att om ni har möjlighet, gå till en frisör. Resultatet blir så himla mycket bättre. Just här året har jag inte haft de ekonomiska förutsättningarna för att gå till en frisör. Så därför fick jag göra det själv hemma. Jag vill även ge en liten heads up på en sak som jag har märkt nu de senaste gångerna jag har färgat håret själv och blekt. Det är att jag har fått allergiska reaktioner på produkterna som jag har använt. Både på blekningsmedlet och på hårfärgerna som jag har använt. Även fast produkten inte har nuddat till exempel huden i mitt ansikte eller på kroppen, så har jag ändå blivit typ rödflammig i hela ansiktet. Och det har kliat och det har flagnat hud och det har drabbat typ hela min kropp. Så jag har liksom utvecklat en känslighet mot sådana här produkter under åren. För att först när jag började med att bleka hemma och färga hemma så har jag aldrig upplevt de här problemen. Men de senaste gångerna jag gjort det så har jag märkt att jag inte tål det. Så det är en sak att tänka på också, att vara försiktiga med produkterna, för att det kan sluta dåligt. Det här har varit en lång process. Jag har pratat om detta på min kanal innan. Men jag var blond. Jag ville vara lite mörkare. Typ lite mörkblond. Gick till frisören. Kom därifrån med alltså kolsvart hår. Den färgen som den frisören använde, alltså den har varit så svår att få ur mitt hår. Det här är 3 år sedan. Och under de här 3 åren har jag liksom försökt att gå tillbaka till ljus hår. Men det har varit jättesvårt, för att den färgen satt som berget. Alltså det har typ varit omöjligt att få ur. Och jag har både blekt och färgat hemma. Jag har varit hos frisören. Men det har varit väldigt svårt att få ur den färgen. Utgångspunkten som ni får se i den här videon, så har jag ändå mörkt hår. Under den här perioden så vill jag heller inte förstöra mitt hår, för jag har förstört håret innan och det vill jag absolut inte göra. Jag vill ha långt och friskt hår, så jag var beredd på att den här processen skulle ta flera månader och att jag även skulle behöva vänta 1 månad eller mer mellan alla olika färgningar, avfärgningar och blekningar som jag hade tänkt göra. Så till första gången då som jag tänkte att nu kör vi igång den här processen, så hade jag köpt avfärgning, blekning och jag hade även köpt en nyansering som jag tänkte att jag skulle använda senare. Jag köpte en skål och en pensel, för det är bra att ha. Att ha bra verktyg när man ska bleka och färga är alltid att föredra, och det är mycket svårare att göra det med typ så här små penslar som har för mig förpackningarna eller stå med fingrarna. Att ha en skål bland dig är nice, och att ha en ordentlig pensel underlättar också arbetet mycket. Och det jag köpte denna omgången, det var liksom det jag trodde att jag skulle behöva för att genomföra hela processen, men det var väldigt fel tänkt. Jag behövde köpa mer saker om det. Jag har mycket mer hår än vad jag tror, så sakerna räckte inte riktigt. Ups, mitt badrum är väldigt stökigt. Men jag orkar inte plocka undan. Här har vi produkten, jag har använt den innan. Jag har läst igenom instruktionen väldigt noggrant, och det rekommenderar jag att man gör, för det är ändå ganska många steg och det är saker, alltså man behöver vara ganska noga och göra sakerna precis som det står, för annars så blir det inte ett lika bra resultat. Men det står i alla fall att håret ska vara rent och torrt, så jag behöver tvätta mitt hår. Vi rekommenderar att du tvättar håret 2 gånger med ett vanligt shampoo utan silikoner eller andra tillsatser. Håret är nästan torrt. Jag har förnat det lite också.
Jag ska kamma igenom det noga så att det blir lättare för mig sen, så att jag men kan dela upp det och fördela medlet på. Jag tror ju ni ser där håret är mörkast. Det är liksom, jag har lite utväxt. Men inte hur bra det syns. Men ut där. Sen så har jag ju här mörk färg. Och sen i längderna är det lite ljusare. Man ska blanda flaska B med flaska A. Så de här två ska blandas tillsammans i denna. Så jag tänker att jag gör det ganska enkelt för mig själv. Jag sätter upp det över håret. Har lämnat lite bottenhår här. Och så tar jag liksom bara lite i taget. Jag fick blanda mig en till flaska här. Så det är tur att jag köpte två. För förra gången jag gjorde detta så hade jag typ så här långt hår, axellångt hår typ. Och då räckte det med en flaska. Det stod i beskrivningen att man ska vara i ett varmt utrymme, inte kallt. Och man kunde täcka håret med plastfolie för att hålla inne värmen. Så jag tänker att jag gör det. Så, nu så ska man ha i detta håret i 60 minuter. Äntligen. Det är så jävla tråkigt att vänta så länge. Jag börjar bli jättetrött. Hade typ velat gå och lägga mig nu. Men nu så kommer vi till den tråkigaste delen. Och det är att skölja håret. Alltså det tar lång tid. Det är jobbigt att stå och skölja håret så länge. Men det är liksom den själva sköljningsprocessen är den som gör att pigmentet verkligen försvinner ur håret. När 60 minuter har gått är det klart för ursköljning. Börja skölja med varmt vatten i minst 5 minuter för kortare och finare hår. Och upp till 10 minuter för längre och tjockare hår. Och man ska samtidigt arbeta med håret. Typ så här gnugga det, inte gnugga det, inte bara gnugga håret. Men ni förstår, röra håret lite så här under tiden för att färgmolekylerna ska släppa lättare. Efter vi har sköljt håret så ska man applicera hälften av innehållet i flaska C, som då är efterbehandlingen. Man ska arbeta upp ett ordentligt lödder och låta sitta i en minut för att det ska absorberas. Efter en minut fortsätta att skölja håret med varmt vatten under ytterligare minst 5 minuter. Efter detta då så ska man applicera sista halvan av flaska C. Arbeta upp ett rikligt lödder och skölj sedan ur precis som du skulle ha gjort med ett vanligt shampoo. När du sköljt bort alla rester av efterbehandlingen ur håret kan du avsluta och handdukstorka håret. Nu var det då dags för avfärgning nummer 2. Jag använde samma produkter, 2 förpackningar. Och jag gjorde på exakt samma sätt som jag visade precis. Och som jag sa innan så är det viktigaste att man sköljer håret ordentligt. Det är jättejobbigt att skölja, men det är den delen som är den viktigaste. Här har vi resultatet efter 2 avfärgningar. Mitt hår blev ganska mycket ljusare, men det var väldigt orange. Jag hade fortfarande kvar en del mörka partier. Ja, det var inte en jättefin hårfärg som jag hade just nu. Nu bestämde jag mig för att jag skulle göra ett bleach bath. Och det gör man genom att använda en blekning. Jag använder den här blonderingen från Mood. Och så blandar man blekningen med shampoo. När jag skulle applicera den här blandningen så valde jag först att
kamma upp mitt hår så här lite. För att jag ville inte ha en jättesynlig linje där det gick från mörkt till ljust. Jag applicerade blandningen med hjälp av en pensel och sen så tog jag även händerna och masserade in produkten så att verkligen alla hårstrån var täckta. Så här såg det ut när hela håret var täckt. Jag lät det här sitta i ungefär en halvtimme och sen så la jag i silverschampo i det här och tänkte att det här kommer nog inte göra någonting, men jag ville prova ändå och jag hade rätt, det gjorde inte någonting. Som jag sa så ville jag ju ta den här processen lugnt och jag ville inte förstöra håret. Så när jag hade gjort den första avfärgningen så var jag inte särskilt nöjd med nyansen jag hade fått. Det är lite så här, när man gör en sån här process, man får vara beredd på att det kommer vara lite hårfärger som är fula och man kommer få gå runt med en ful hårfärg på håret. Det är bara så. Särskilt om man utgår från en färg innan som har mycket röda pigment i sig så kommer du troligtvis få gå runt med typ orange hår en period. Men efter avfärgningen så var jag inte alls nöjd med resultatet. Och jag visste även att jag skulle vänta ett tag tills jag skulle gå på och bleka. Så då valde jag att lägga i en nyansering. Inte riktigt rätt term för produkten, men jag kallar det en nyansering. Som jag sa innan så visste jag att jag skulle ha den här hårfärgen länge och jag var inte jättesugen på att gå runt med typ knallorange hår. Så jag tog den här produkten och la i håret och fick ett lite bättre resultat. Det var mer en okej hårfärg att gå runt med och jag kände mig lite mer bekvämare i den nyansen. Självklart så kommer jag att länka alla produkter nere i beskrivningen som jag har använt. Även kanske lite mer produkter än de jag pratar om jag kommer på mer som jag har använt under tiden. Men om det är någon produkt som ni undrar över så kommer ni hitta all information i informationsboxen. Så här såg mitt hår ut efter 2 avfärgningar och ett bleach bath. Så jag började med att tvätta håret med schampot som jag använde just då. Jag torkade det lite så att det inte rann vatten ur det. Och sen så använde jag den här produkten från Vella. De här är faktiskt väldigt bra, de här Color Fresh. Och jag kammade igenom håret så det skulle vara lättare att applicera produkten. Och sen så la jag den här i hela håret och var väldigt noga med att täcka varenda hårstrå. Den här fick sitta i 20 minuter och här är resultatet på hur det blev med denna. Den här nyansen på håret hade jag ett bra tag, flera månader tror jag. Och det var ju för att jag ville vänta och låta håret vila och även för att jag hade ju lagt i den här nyanseringen och jag ville att den färgen skulle försvinna helt innan jag gick in med blekningen. För nyanseringen hade ju gjort mitt hår lite mörkare och jag ville heller inte ha någon produkt i håret liksom som låg som en hinna i vägen som skulle störa blekningen. Det var även i den här vevan som jag valde att klippa mitt hår. Det behövdes, topparna var lite slitna och jag var trött på frisyren som jag hade. Jag ville få lite mer liv i håret och lite mer volym och ja, jag ville att det skulle se lite bättre ut. Så jag gick och klippte mig. Tyvärr så hade jag lite så här dålig upplevelse för att jag märkte inte det då, men jag har märkt det i efterhand att mitt hår är så extremt dåligt klippt, alltså det är så snett och lagorna är inte alls i samma längd och typ håret på den här sidan är mycket längre än på den här sidan, så det var ingen bra klippning. Det var det inte. Jag har inte klippt mig igen efter det eftersom att jag vill ha långt hår. Så jag vill vänta tills håret har växt ut en bit så att jag inte märker av att jag klipper av så mycket hår. För om man vill ha lager i håret och sånt så får man ju oftast klippa av en liten extra bit just för att få den här effekten. Så jag har väntat med att klippa mig för att
jag vill vara långhårig, jag vill inte vara korthårig. Och även då när jag klippte mig så var det ju väldigt mycket av de ljusa partierna som försvann. För det ljusaste var ju i topparna. Det var dags för den första riktiga blekningen. Och det var den här jag använde. Och det här är fel blekning. Den här är inte bra, det är inte den man ska använda. Jag hade även rivit upp folie. Så att det bara till att ta. Jag började med att applicera blekningen så här. Jag tog ett litet parti hår, la ut och jag försökte hela tiden ha tanken att det liksom inte skulle bli ett jättehårt streck. Så jag försökte så här blända in det i det mörka och jag ville heller inte lägga jättemycket på det mörka för jag ville ändå behålla en del av det mörka. Och sen så la jag dit en foliebit och gjorde samma sak här på andra sidan. Och det är ganska svårt att se vad man gör så här i nackhåret. Och när jag var klar med den här sektionen så vek jag ihop foliet. Och så gick jag vidare med nästa sektion. Och det var den här tekniken som jag använde i hela håret. Jag gjorde inte hela håret på en gång för som ni ser här så har mitt hår hunnit bli väldigt ljust. Så jag valde att ta ur foliet här nu och då duschade jag håret, sköljde ur det och sen så gjorde jag samma teknik i resten av håret. Här har ni resultatet efter den första blekningen. Och som ni ser så är håret katastrofalt. Det är liksom ljusgult på vissa ställen, det är orange på vissa ställen. Jag var ju inte alls nöjd med det här och jag visste att så här kan jag inte gå runt. Jag hade precis fått ett nytt jobb, jag kan inte komma dit sådär. Så jag bestämde mig för att åka och köpa blekning. Och den här gången så köpte jag rätt blekning. Denna gången så köpte jag rätt blekningsmedel. Den här tycker jag är mycket bättre, den är mer effektiv och den är mer fast. Så den är lättare att använda. Denna gången när jag applicerade blekningen så kan ni se att jag inte lägger det överallt. För vissa ställen av håret var ljusgult. Och om man lägger blekning på det så kommer det troligtvis brytas av. Så jag la bara blekningen där det fortfarande var orange. Jag satt upp min lugg i en liten tofs och nu är det dags att gå in med bottenfärgen. Denna la jag på min utväxt och även lite ner på det blonda så att den här skarpa kanten skulle försvinna. Så här såg det ut när allt var klart. Jag passade även på att lägga den här Color Fresh i luggen för att nyansera eftersom luggen var ganska gul. När färgen hade suttit i ungefär 20 minuter så tog jag resten av färgen som jag hade kvar och la i hela håret. Detta var en ganska askig färg så jag valde att lägga den i resten av håret för att nyansera. Men jag hade inte i den alls länge för att jag ville ju inte få håret mörkare. Så typ max 5 minuter hade jag i det. Ja, alltså det var hela processen som jag har fångat på film. Som jag har gjort. Jag har gjort saker med mitt hår efteråt. Efter det jag har filmat till er. För som ni kan se så mina efterbilder. Det är inte så mitt hår ser ut just nu. För jag har valt att göra lite ändringar. Och då tänkte jag gå in på vad jag har använt. För som jag sa i början så tål jag inte hemmablekningar och hemmafärgningar som man köper i butiker som liksom inte är professionella produkter. Jag tål inte det, min hud tål inte det. Jag får allergiska besvär så jag använder inte det. Men jag har ju fått tillgång till
professionella produkter, så det är det jag har använt. Jag har blekt mitt hår i några omgångar. Och då har jag valt att göra folieslingor, så jag har gjort här framme. För som ni såg på den förra efterbilden så gjorde jag ju alltså ett ljusparti här framme. Men jag la ju det, jag gjorde det inte som slingor utan jag bara blekte helt. Och jag var nöjd med det då, men när det växer ut, alltså utväxten blir så himla tydlig och mitt hår växer som ogräs. Jag får ju utväxt efter 2 dagar. Så det var inte så hållbart, så då valde jag att göra folieslingor här framme. Som ni ser så är det ju mer, alltså mer typ bländat nu än vad det var innan. Jag har även gjort folieslingor hela vägen här uppe. Och detta har jag gjort i olika sektioner i olika dagar, för att jag kan inte bara göra folieslingor på hela huvudet, för att det tar flera timmar för mig och då blir liksom den här ena sidan jätteljus och den andra inte alls, så ja, det blir jättekonstigt. Så jag har gjort det i olika sektioner för att det tar väldigt lång tid att göra folieslingor på sig själv, och särskilt jag som liksom, jag är inte utbildad frisör, jag vet inte riktigt vad jag gör, så då tar det jättelång tid. Men det har funkat bra. Det har även gjort så att mitt hår har blivit lite ljusare. Att jag har fått lite, ja men att allting liksom har ljusat upp sig. För att det jag gjorde var då först att jag gjorde då folieslingor och så la jag blekningen där jag var mörk. Lät det sitta i typ 40 minuter. Och sen när den tiden hade gått, då tog jag blekning och la det på resterande del av hårstråna. Så att det fick ljusas upp lite, för att jag har ju en del gula toner och det har jag fortfarande kvar. Och de gula tonerna går inte att få bort eftersom att det inte är en tillräckligt ljusblond färg. Så har jag gjort, vilket då har gjort att mitt hår har blivit lite ljusare än vad det var innan. Och som sagt, jag har använt professionella produkter för frisörer när jag har gjort detta, och då har jag inte upplevt några allergiska reaktioner. Jag har inte blivit röd, jag har inte blivit svullen, det har inte kliat. Jag har även gjort lite olika färginpackningar och gör det ungefär en gång i veckan, för att det är ganska svårt att hålla ett blont hår kallt och fint och hålla nyansen man vill ha, särskilt om man liksom har mörkt hår i sig själv. Jag har använt lite olika produkter. Jag har använt Silver Shots från Maria Nila. Jag har använt Maria Nilas Color Refresh i Fine Pearl Silver. Jag har även haft i Silver Shampoo någon gång. Normals Silver Shampoo. Vad heter det? By Noor, tror jag. Bara liksom lagt i Silver Shampoot i torrt hår och låtit sitta. Ja, jag har provat på lite så här olika sätt för att försöka nyansera håret. Och planen för mig är att gå på ett frisörbesök och fixa till det här sista som jag känner att jag inte kan klara av att göra själv. Jag har ju lite utväxt här under och det är jättesvårt att göra folieslingor här bak. Jag ser inte vad jag gör, jag klarar inte av det själv. Så det har jag tänkt att det får faktiskt en frisör fixa till mig. Här framme kan jag göra slingor själv och hålla efter själv. Men planen är i alla fall att gå på ett litet frisörbesök och även klippa till håret så att det inte är så jävla ojämnt. Det är ju lite så här hit and miss när man gör det själv. Det kan bli bra, det kan gå åt helvete. Men mina tips är i alla fall att var försiktig, blek inte flera gånger på en väldigt kort tidsintervall, för även fast man tror att mitt hår är tjockt och starkt och det klarar allting, det kommer komma till en punkt när ditt hår inte klarar det. Det har jag varit med om och det gjorde att jag fick klippa mitt hår typ så här kort. Det är alltid lättare att göra det också om man kanske kan få hjälp av någon kompis eller sin partner eller vad som helst till att göra typ delar här bak, för att det är svårt. Och se, just det, även produkter som har hjälpt mig extremt mycket i att hålla kvaliteten, det är Olaplex nummer 0 och nummer 3. Olaplex produkter är de enda produkterna som faktiskt kan
rädda ens hår. Det finns väldigt mycket produkter på marknaden som säger att de ska göra det. Men Olaplex är de enda som gör det. Och deras behandling nummer 0 och då inpackningen nummer 3, de kan man göra som en inpackning tillsammans då. Man tar först i nummer 0, låter den sitta i typ 10 minuter och sen tar man i nummer 3 och så kan man till exempel sova med dem i håret. Och alltså det gör så stor skillnad, så himla stor skillnad gör det. Det reparerar verkligen håret. Det har gjort att jag inte ens har känt av på kvaliteten att jag har blekt mitt hår. En sak att tänka på är att det är liksom inte mjukgörande produkter eller återfuktande produkter. Så efter man har använt de här Olaplex-produkterna så behöver man gå in med en mjukgörande och återfuktande hårmask. Och då tycker jag om att använda Maria Nila, och jag pendlar mellan Maria Nilas Revive-mask och Heal-masken. Jag använder massa hårprodukter dagligen, men ja, jag kan göra en annan video på typ min hårvårdsrutin om det är någonting som ni skulle vilja se. Den här videon blir nog lång som det är redan, så jag känner att jag behöver inte sitta och dra igenom det i den här videon. Jag tror det var allt. Jag hoppas att ni har tyckt om videon. Ni får jättegärna prenumerera på min kanal. Ni får det så jättebra. Så ses vi i nästa video. Hejdå.